God morgon piloter och välkomna till Georgien. För er som är nyanlända här så vet ni säkert att det här är GEOFOR, den FN-ledda styrka som ska hjälpa Georgien i dess nyvunna självständighet från Sovjetunionen som inte finns längre. Ryssarna och separatister uppe i norr har varit väldigt intresserade av det här landet och delar av dess territorium, då vi och en norsk kontingent har skickats hit för att få lite ordning och reda på saken helt enkelt. Dagens uppdrag kommer bli mycket enkelt. Vi misstänker att ryssarna har parkerat ett fartyg som kommer ägna sig åt signalspaning utanför kusten. Det finns dock väldigt många fartyg utanför kusten, så vi kommer att flyga ut dit och försöka identifiera det här fartyget. Det kommer följa brytpunkterna, eller så kommer vi programmera in ett eget sökmönster. Båda metoderna borde fungera fint. När vi väl har hittat fartyget kommer vi att återgå till basen. Det kommer bära 2 stycken Robot 74 Sidewinders samt 2 stycken kapslar, en med motmedel och en för elektronisk kontrastörning, för att inte ge fienden alltför goda underrättelser om vår egen radar. När vi väl har hittat fartyget så kommer Springfield 1-2 att ta bilder på fartyget och sedan så kommer vi att återvända till basen och se vad nästa beslut blir i den här frågan. Så vi stänger huvuden omedelbart så att vädret inte påverkar våra instrument. Chief, turn on the ground power. Kutaisi Tower, Colt 1, ready for taxi. Colt 1, clear taxi, runway 07. Ground power is now on. Taxi, runway 07, Colt 1. Då så slår vi på generatorn. Huvudström till flygplanet. Av huvudvarningen. Att systemet startar upp ordentligt. Till att ta den detaljen. Och så kontaktar vi ATC för startet så. Kutasi, Springfield 1-1, request startup. Springfield 1-1, Kutasi, clear for startup. Wind 080 at 3 meters per second. Bra, då ser vi till att få det gjort. Jag flola in. Vänta, vi ska nog se till att kassetten är inmatad först. Och där, då kör vi inmatningen av kassettdata. Det blir lite svårt att mata in kassettdata om det inte finns en kassett att mata ifrån. Det hade blivit lite knepigt. Så kör vi kapseln till Adam Kalle. Bra, då verkar vi vara klara för start. Kutasi, Springfield 1-1, request taxi to runway. Springfield 1-1, Kutasi, clear to taxi to runway 8. Det är uppfattat, Kutasi, vi taxar till runway 8. Colt 1, runway 07, clear for takeoff, contact turn off the ground power. Clear for takeoff, runway 07, Colt pushing Stingray after takeoff. Ground power is now off. Då så 2, då sticker vi. Taxar till bana 08. Som tur är ligger inte molnen tillräckligt lågt för att störa vårt sökande, men vi är attackpiloter, inte spaningsterrängar, så hoppningsvis så får vi god övning i spaning i det här uppdraget, men ändå, jag ser inte riktigt fram emot att bygga närheten av varenda jäkla fartyg eller hoppas att hitta rätt. Jag har visserligen bilderna klara och redo för användning, men
känns ändå som att vi skulle behövt några SH-37 här nere, men vi har inga SH-37, inga SF-37 heller för den delen, så det är därför vi får använda två stycken AJS och en handkamera. Nu för oss Viggenförare i alla fall att de inte har där Gripen-planen klara. Annars hade väl de skickats ner. Det hade säkert varit enklare, men då hade inte vi skickats ner hit, och det är intressant att faktiskt få flyga lite skarpt också. Det är så att svenska flygvapnet flyger allt för mycket skarpt nu för tiden. Uppfattat ska ta sig. Springfield 1-1 to Ticey. You are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 28.20. Ja, rotor 2 står där borta. Han får komma i efterhand och så startar vi så länge. Nothing. Noterar. Rövet till militärfart. Vänger ut mot brytpunktet. Lägga oss på en relativt låg höjd så att vi inte behöver störtdyka för att identifiera fartyget också. Vi kommer också följa brytpunkterna istället för att gå efter spaningsruta just nu. Vi behåller radarn släckt i alla fall tills vi kommer över vatten. Zonat lite för att inte ha en för hög angle of attack. Jag skulle kunna följa floden till havet, men det skulle bli en aning ringligare väg än att bara styra rakt. Och så Maxmin. Ring till One Stingray, radar contact. Proceed to your patrol area. Copy, Stingray, Springfield 1 proceeding to patrol area. Stingray, Springfield 1, feet wet. We are starting our search for the Russian Sigint ship at this time, over. We're ready with the cameras. Illuminating radar. Seem to have at least one contact, but nothing definitive as of yet. We'll simply have to take a closer look. That's not the ship. Let's keep searching. Copy that, number two. Fem kilometer till brytpunkt 3. Jag är fortfarande lite intresserad av den där radarkontakten vi plockade upp tidigare, men...
kan förhoppningsvis ta en titt på den efter att vi har nästa bit. Stingray Springfield 1 turning to clear point. Vi har kontakt klockan 12, ungefär, jag skulle säga 15 kilometer. Vi har en titt på den innan vi fortsätter mot nästa brytpunkt. Ytterligt radarutslag. Inget visuellt ännu. Kursjustering. Där! Jag har ett fartyg. Det ser ut som ett civilt fartyg av någon sort. Antagligen inte det vi letar efter. No. That's not the ship. Let's keep searching. Öppna tvåan. Vi kommer runt. Vi kör en cirkel. Ger civilisterna lite av en bov och fortsätter mot brytpunkt 4. Fortsätter hålla koll på röda. Radarkontakt, min klockan 1. Vi slår ner radarn till 15. De borde befinna sig här 7. Där, jag ser dem. Vi går in och tar en närmare titt. Tvåan, häng på. Här fart. Det är 2-3 fartyg. Det där väldigt mycket ut som bilen. Ah, there she is. Containers on deck. Contacting Stingray. Stingray, Springfield 1-2. We've located the Ivanov. Taking photos, location logged. Springfield 1, excellent. Head back to base for debrief. Jag tycker nog att vi gör lite mer än så. Vi tar några varv till så vi på riktigt markerar vår närvaro för vår ryska gäst här. Och påminner vederbörande om att det lika gärna kan vara sjömålsrobotar under våra vingar. Vi går nära. Full fart. Såja, vi har haft vårt roliga för idag. Ställ in L-mål och återvänd till basen. Lågt här nu.
Du vill inte slå i träden? Right. Vi är på marken. Reverserar. Där, vi tar död på reverseringen och taxar till första bästa avfart. De ligger rakt fram och sen så taxar vi tillbaka till banan och eller till plattan och ser till att Stingray får våra bilder så fort som möjligt. Uppfattat, Kutasi. Det ser vi till att göra. Där verkar det fortfarande inte finnas några regnskydd där borta, så vi får helt enkelt hoppas på att Viggens elektronik tål lite regn. För att vara helt ärlig, jag vill inte riktigt stiga ut i det där, men vi kör på det. Bara vänta på tvåan och bilderna och se vad Stingray säger om saken. Vi gjorde ett medvetet val under det här uppdraget att vi skulle följa brytpunkterna och om vi hittade nordradan som såg intressant ut skulle vi undersöka det då. Den här metoden visade sig fungera bra för oss och som ni ser här så gjorde vi en sväng och det här var då vi valde att inte bryta av mot nästa brytpunkt. Men vi undersökte det civila fartyget, vi upptäckte att det inte var målet. Och när vi väl hade gjort det så återvände vi Sandwich igen mot nästa brytpunkt. Det visade sig också här att det fanns flera fartyg som liknade Ivano. Det behövde då vara då upp till oss att faktiskt
hitta det rätta fartyget. Men det visade sig inte vara några stora problem. Vi fick upp en radarkontakt och valde att gå in för att undersöka den. Och fick därmed kontakt med målet. Vi valde sedan att ge målet en liten påminnelse om att de inte borde hänga så nära Jörgens vatten. Sedan så passerade vi ett av de andra fartygen som var mycket annat. I alla fall så fortsätter vi sedan tillbaka till Kutasi för att där landa ett kort och mycket framgångsrikt drag. Vi inte behöver utveckla mer om i dagsläget.